Jag hatar disktrasor. Det är jätteäckligt. Eller var det en bra sak? Ja. Jag nyser varje gång jag ser bröd på morgonen. Bröd? Bröd. Nyser jag. Jag har aldrig typ gått i högklackat innan. Det är en sån grej. Och hur kommer det gå? Ja, men jag övar ju nu. Jag tycker faktiskt att jag blir bättre. Men jag har extremt mycket skavsår. Okej. Okay. Vad var det mer? Jo, men jag älskar att äta spagetti med köttfärssås till frukost. Eller jag älskar all riktig mat till frukost.